till mina andliga vägledare. Kära ni som leder mig och som är runt omkring, kom till mig och var mig nära. Jag känner inte edra namn, varken här på jorden eller på annan plats. Ge mig idag allt det jag behöver och hjälp mig att förlåta det som har gjort mig illa. Och hjälp mig få förlåtelse för det onda jag gjort och gör mig stark så jag orkar hjälpa andra. Led mig efter er vilja, den jag litar på både nu och i kommande dagar. För godheten är er vilja och allt gott som ni gör i evighet.